Hallå och välkommen tillbaka till Mera Hexit. I förra avsnittet så gjorde vi typ inte ett smack. Vi typ fixade en säng. Fixade ett hus. Vi byggde inte det själva. Nej, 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 nej. Utan vi hittade huset. Vi snodde det från de fattiga. Nej, men vi... Vad elak jag lät. Vi tog ett hus som stod tomt, typ. Hur säger vi? Hur som helst, jag fick en kommentar av vem var det? Nu har jag glömt bort ditt namn också. Men jag fick i alla fall en kommentar om den här blomman som ska tydligen kunna ge mig så att jag kan få bättre armor och sådana grejer. Som sagt, jag är väldigt liksom, jag har typ ingen koll alls nästan på just Hexit. Jag gör mitt bästa i alla fall. Vänta, det här är inte mitt hus. Det såg precis likadant ut egentligen. Ska vi se. Vad det... Men, vad ska alla slå i dörrar? Ja, vad var det jag skulle säga nu? Jag har typ glömt. Jo, kanske det var att det var bättre armor och sånt där. Jag hade typ ingen koll alls på Hexit. Jag kollade faktiskt inte på typ Captain Sparkles serie på detta. Detta är mitt hus kanske. Ja, detta är mitt hus. Det var jag innan. Kanske vid sidan om det. Så här är mitt hus. Som ni kanske känner igen ifrån andra avsnittet. Förhoppningsvis om ni kollar. Det som vi behöver göra just nu. Det är att vi behöver fixa mat. Det är typ det viktigaste just nu. Så vi kan överleva, för att ett skott av en pilbåge eller någonting så kommer jag dö direkt. Så ja. Vad ska vi göra? Vi kan... Större odlingarna. Så ja, hoppas det är bra med er. Tanken var att jag skulle spela in detta igår. Jag brukar faktiskt alltid vilja spela in en dag tidigare än det ska upp, för att ja, jag inte ska behöva känna någon press på liksom, nu ska jag liksom upp en video om en timme eller någonting. Då har jag all stress i världen, så att jag brukar oftast vilja spela in en dag innan det ska upp, bara för att. Så yes. Ska vi se om vi kan rensa deras odlingar på mer grejer. Morötterna är rätt nice. Vi kan se om där var det någonting som har växt upp också. Danke. Så vi ska... vi har ju hämtat ett svärd nu. Men vi skulle kanske behöva lite armor för att vi ska sedan kunna gå och liksom typ gå in i dungeons och sånt. Så, och jag tror att det är inte så jättesmart att vi väljer typ läder armor och sånt, utan det kanske bättre om vi går och minar för att kunna hitta iron typ och sen göra armor av det. Så jag tror att det är det vi får göra i detta avsnittet. Vi får gå mina helt enkelt. Så vi ska bara försöka leta efter en bra grotta eller någonting. Det är ju också det att jag går ju alltid vilse. Det är ju tur att det finns en minimap. Utan minimappen så hade jag ju varit körd sedan länge tillbaka. Så... ja. Ett annat typ av block där. Vi ska inte slå på det. Vi går bort hit och kollar om vi kan hitta något. Nej, men eftersom jag inte är så grön... Eller, inte är så grön. Eller, det var inget... Eftersom jag är så dålig på detta, har typ ingen koll alls. Så uppskattar jag verkligen att ni kommer med typ...
tips och förslag och kan liksom på något sätt guida mig i vad som ska göras och inte ska göras. För att, ja. När jag stod på långt avstånd så tyckte jag att de här såg ut som sådana här, vad heter de, shoes eller någonting från Wind Waker eller Minish Cap. Så. Vad ska skata någonting. Det är typ guld eller någonting där uppe. Gå upp. Gå upp för... Jaha, det är den där, Red Finch. Det är den som låter. Nice. Det bästa hade ju varit om jag hade hittat typ en grotta eller någonting att gå in i. Ja, min kompis. Armadillo. Ska se. Jag tror vi kan hitta tillbaka. Vi ser ju typ den här bruna fläcken på kartan. Så det bör... Här är någonting. Vågar jag gå in? Ja, alltså, dör jag så... Om jag dör så... vänta, hur har inte jag koll? Pinnar. Så gör vi. Jag ska i. Den tar jag jättegärna. Det är mina troféer, typ. Spännande. Detta blir mitt mindställe. Så. Ska se. Vi har en träpickax. Den kan ju inte liksom göra någonting det där mot. Har jag ingen vanlig sten? Jo, jag hade cobblestone. Varför? Jag vet, vi går ut. Vi går in. Jag tänkte först om vi kunde tagit lite trä eller någonting och göra en... vad heter det? Crafting table. Inom, eller inne i grottan. Jag vet inte om jag vågar. Alltså när jag dör nu så kommer jag... då kommer jag att behålla mina grejer. Eftersom jag har på Keep Inventory faktiskt. Jag vet inte om jag sa det fast att det gjorde jag så. Ja. Vi kan ju ta ner lite. Vi slår ner träet med oak sampling. Sampling. Sapling. Ska se. Ja, det här var ju jätteroligt att se på. Förhoppningsvis så kommer det även lite andra Minecraft-videos snart också. Jag vet att jag fick en förfrågan av... eller, ja, förfrågan var det. Av Simon Gaming tror jag det var. Som ville att jag skulle spela Survival Games tror jag det var. Inte Hunger Games. Med min bror. Och jag har faktiskt inte gjort så mycket videos på den senaste tiden med just min bror. Så det är inte omöjligt att det faktiskt kommer. Vi ska bara faktiskt hitta tid till också. Eller tid har vi för att just nu är vi båda hemma. Så med tanke på att han har en sjukdom och jag har en... det ligger faktiskt väldigt nära min mind och sånt. Så jag stängde han. Han har sjukdom och jag har inget jobb, men också med att för det första ska jag inte börja plugga förrän den 10 februari. Och när det väl ska börja pluggas, då så kommer det bli hemmaläsning. 10 veckor. 5 veckor matte, 5 veckor historia. Så att jag kommer att vara hemma typ under alla de veckorna. Så att vi båda kommer att ha tid till att spela in. Kanske. Jag behöver ju som sagt även att göra
Skolarbete. Fint. Då går vi om minor. Tillbaka till jobbet. Inte så trevligt när de står och slår på dörrarna. Nu ska vi se om vi kan hitta tillbaka till det stället som jag faktiskt minar på. Var det inte typ här? Wow. Oh, nice. Blackberry. Det är typ bär. Blackberry, blackberry. Vad heter det? Vad är det som... Blackberry. Är det typ... svart vinbär blir det, va? Ja. Det borde bli. Var det här? Kanske. Här hoppade vi över. Och sen så gick vi vidare här ju. Jag tänkte vi ska fortsätta in i den grottan för att se vad vi kan stöta på. Oh. Kött. Rotten flesh. Inte omöjligt att jag faktiskt spelar in lite på min nya Let's Play idag. Jag tänker inte avslöja vad det blir för att det ska bli hemligt. Vad kan han ha tagit vägen? Vad kan han ha tagit vägen? That's glatt. Vad är det för? Jag kan inte hitta den längre. Eller... Det jag får göra i så fall det är att jag får kolla på videon var jag gick exakt. Eftersom jag har så dåligt minne och inte vet var jag gick någonstans. Jag gör ett sista försök att leta efter den här. Jag vet att den var ganska nära byn. Typ här. Typ. Var den ganska nära svamphuset? Eller kunde... Där man ser svamphuset därifrån. Upp. Jag är osäker nu varför. Nej, jag klättrar inte upp det. Vad är det? Jag har ingen aning nu varför det. Men jag antar att jag... Nej, men här är det. Jag bara sprang förbi här hela tiden. Ja, det var sånt. Låt mig få lite string. Ja, men kom då. Come at me. Är det fler zombies? Har du kom? Wow! Du ska... Ja, oh, okej, okay, du har en till kompis. Kom då. Två kompisar. Tre kompisar. Ja. Ha. Slagsmål. Ja, men kom igen. Du kunde väl också börjat slå. Ja, men kom då. Så. Etta. Ja, just det. Utan att klippet ska kanske bli alldeles för långt. Ska vi se om jag kan. Vad kan hända? Ha! Så. Ja. Den creeper. Här är väldigt massa pilar. Nice. Men jag tror att jag får avsluta videon här. Jag kommer avsluta den här i grottan faktiskt. För detta blir mitt nya crib typ. Nej men tack så mycket för att ni kollat. Vi syns nästa avsnitt. Ha det bra, ha en bra helg. Hej då.